4 år eller 7. 3% av en vägsträcka är 60 meter. Hur lång är hela vägsträckan? Så det finns olika sätt att göra den här igen. Vad det, om vi följer den här triangeln då, så har vi delen. Hela och sen andelen. Okej, okay. Delen, säger den. 3% av en vägsträcka är 60 meter. Det måste vara 6 meter. 60 meter. Hela, det vet inte vi. Och andelen är 3%. Eller 300 delar. Okej, okay. Så har vi hela. Hur räknar vi hela? Så vi skulle dividera delen och andelen. Och här kan vi dividera, skriva 0,03. Så har vi 60 delen, dividerar med andelen, alltså meter där, 0,03. Flyttar vi kommatecken 2 gånger åt höger, eller förlänger vi den med 100, därför vi har 100 delar, så har vi 6000 dividerat med 3. Så 60 dividerat med 3 är, eller 6 dividerat med 3 är 2, så har vi 2000 meter eller 2 kilometer. Det är ett sätt att räkna. Den andra kanske gör så här. Har vi 100% motsvarar, det vet de inte. Ja, just det. Och jag kan väl ta x där då. Och 3% motsvarar 60 meter. Så har vi x dividerat med 60 är lika med 100 dividerat med 3. Så vi multiplicerar båda med 60. Så har vi x är lika med meter. Om vi pratar om meter så har vi 6000 meter. Dividerat med 3 så får vi 2000 också meter, eller 2 kilometer. Ett annat sätt är att ni har 3% motsvarar 60 meter. Så 1% motsvarar, om ni kan dividera det med 3, så får vi 1% med 3, får vi 20 meter. Så 100% måste vara 20 meter, multiplicerar med 100, så får vi 2000 meter också. Ja, 3 sätt att räkna.